en gammal arbetarbostad. Maria har ju varit här tidigare och Ingrid. Så jag hoppas ni följer med på det. No. Kan ni gå på övervåningen? Kan ni inte blinka på någon boll? Jag kommer hit och hälsa på er. Kolla, plötskåpen. Oj. Vi har med oss. Prata in i kameran och säg vad ni heter. Vi tänkte bara hälsa på här. Var är ni någonstans? Stilla för vi tyckte vi hörde steg på övervåningen. Om vi kan få höra det igen. Det är någonting i det där. Är ni på övervåningen?
visa vart ni är. Gå framför spydosen som ni gjorde där uppe på övervåningen. Det vore jättesnällt, då blir vi glad. Har ni gått och sova? Det var väldigt lugnt. Trappan upp till övervåningen. Där Maria ställt överback. Där sitter min gaspenanne. Thank you.
Är det något annat på det? Kommer det upp någon gubbe där? Ja, det gjorde det faktiskt. Mm. Vana, titta. Är du i hallen? Om du är där, kan du röra vid nallen som sitter på... Oj. Kan du röra vid nallen som sitter på tröskeln? Gå nu snälla och blinka på någon boll. Eller gå paraskopet. Eller hälsa på Kaspernallen. Eller framför speltosen. Har vi någon med oss här? Ska vi göra kaffe? Jag vet inte vad blyga. Ingen av sakerna kommer att göra er illa.
Så där. Kom nu fram och berätta er en historia, ni snäll. Jag ska starta den här mikrofonikappen. Om jag nu lyckas. Ställa den här på golvet. God kväll. Och vad heter ni? Vad är det här för stuga? Hur många är det som bor här? Kan ni inte gå och blinka på någon boll eller någonting, ge er till känna? Jag hoppas ni berättar vad ni vill nu. Tack för kattsonen. Var det några barn som bodde här? Då har vi Nalle åt er att leka med där. Så han har en massa bollar på golvet och på bordet här har vi bollar. Kom och lek.
prata in i kameran. Kan ni berätta om ni trivdes med ert jobb här? Ni har jättemycket grejer att leka med. Hon verkar inte vilja vara med ikväll. Jag vet inte. Ja, ja. Ja, men jag avslutar väl om ni inte vill vara med. Jo, det är lika. Tack för att vi fick besöka er. Tack. Hej då. Hej då.